Men det funkar inte så bra tycker jag. Nej. Där är som en liten bröd. Det är inne på. Ja. Come on.
Men där fick de ju 24 nya, så då hade de ju kunnat ta ut den igen om det var passat. Försök inte att ta det här. Nu kommer spelare till. Yeah.
Det börjar så starkt, vet du. Det är synd att de inte är kvar lite. De är så jättebra spel i början. Hjälp honom! Steg fel. Men hade han inte tagit faulen så hade det blivit 2 poäng för det. Bra, Sebbe!